står utanför systemet. Jag har inte berättat om vem jag är. Vad jag gör. Du spion. Jag vill ändra mitt liv. Jag har gjort det andra. I'm a Swedish citizen. Okay. Stop. Sverige har aldrig och kommer aldrig att godkänna vapen till krigförande länder. Vi har ett problem i Somalia. Gör dig redo att åka igen. Jag kan inte. Du ska skydda nationens intressen när det krävs. Om jag ska göra det här så gör jag det på mitt sätt. I can trust you. You can trust me. You're here just as an observer. Complete the mission. You understand? Absolutely. I can take out Hamilton. Please, Cam.